Salut Talia. Salut Talia. Två. Oj, så Charles Barkley. Golf. Tror jag tar 13-14 i match. Midrange monster har jag varit. Och allt möjligt. Kan allt. Country. Fear and Loathing i Las Vegas. Sommar. Söder. Dunk. Fyrkant. Vit guld. En anka. 115 kanske. Vad tror du? Tror Kobla kan sjunga. Det måste vara Brandon eller Bryce.